till det här samtalet med titeln Sex och unga i en digital värld. Ett samtal med Elsa Dunkels. Jag tänker mig att vi kommer prata ikväll om, samtalet kommer kretsa kring internets betydelse för sex och relationer idag och för unga. Vi kommer prata lite grann om nutida samhällsdebatter och vi kommer diskutera en del om vuxenoro. Samtalet pågår i ungefär 45 minuter och den som har en fråga kan skriva den i chatten så tar vi upp den ifall tillfälle ges. Mitt namn är Kalle Röcklinger. Jag jobbar som sakkunnig i sexualupplysning på RFSU. RFSU är en medlemsorganisation som har jobbat med sexualupplysning och allas rätt till sin kropp och sexualitet i mer än 80 år nu. Och om du gillar det vi gör så bli medlem. Men det är inte det som är kvällens viktigaste, utan kvällens huvudperson är Elsa Dunkels, som jag tänkte presentera lite grann. Elsa är docent i pedagogiskt arbete vid Umeå universitet. Hon har forskat om barns och ungas nätanvändning sedan slutet av 1990-talet och är flitigt anlitad som föreläsare och expert. Utöver forskning så arbetar Elsa mycket med att folkbilda och delta i samhällsdebatten. Elsa är också 2020 års vinnare utav RFSU-priset. Och jag tänkte att jag skulle läsa en liten bit utav motiveringen så att folk får höra lite mer om Elsa. Så här skrev juryn då. Elsa Dunkels bidrar genom sin forskning och sitt vetenskapliga förhållningssätt med viktig och välbehövlig kunskap om barn och ungas relationsskapande på nätet. När debatten om unga och nätet allt för ofta utgår ifrån vuxenvärldens oro står Elsa Dunkels på de ungas sida. Hon lyfter konsekvent ungas egna behov, frågor och färdigheter, ungas rätt till digital kompetens och ungas möjligheter att själva vara förändringsaktörer. Som debattör bidrar hon med fakta i debatter som ofta är känslosamma. Hon står upp för forskningen och barns rättigheter även när det blåser. Elsa Dunkels har därför i sitt mångåriga forskningsarbete och sin roll som folkbildare tydligt arbetat i Ottars anda och bidragit till en kunskapsbaserad och öppen syn på sexualitet och relationer. Så hej och välkommen Elsa. Hej, tack så mycket. Hej, är det någonting som du vill lägga till i den här presentationen? Nej, jag är ju fortfarande stum över den här motiveringen och kopplingen till Ottar. Det var ju helt fantastiskt. Man kan inte önska sig något bättre i min position. Ja, vad roligt. Du, vi är ju här idag för att prata om unga och relationer och sex och nätet. Och jag tänker att nätet är ju en, har ju varit en viktig plats, alltså en viktig arena redan från start för unga vad det gäller då, som mötesplats men också som ett ställe att skapa relationer och ha sex men också som informationskanal och för HBTQI-community har det ju också varit ett ställe där vi har politisk aktivism och för vårt politiska arbete och även synliggör grupper som även inom vårt community kanske inte syns ofta sådär. Men utifrån din forskning, vilken roll har nätet spelat för ungas liksom, utforskande av kön och sexualitet? Alltså jag tror att det spelar en enorm roll. Jag tror att vi har svårt att förstå riktigt det. Jag hoppas att det någon gång blir, alltså att det kommer forskas om det och att det tydliggörs så att alla förstår det. Vilken game changer internet har varit för framförallt marginaliserade grupper, om man ska generalisera så, och där HBTQI ungdomar definitivt är en del av marginaliserade grupper och individer, där man kan ställa frågor till någon utan att se dem i ögonen. Oerhört viktigt när det är känsliga saker. Och att också många gånger att det handlar om sånt som även om i den bästa av världar alla unga hade förtroende för någon vuxen så är det saker som inte alla vuxna kan ändå. Och det är det stora bidraget och det handlar inte
bara om den här typen av frågor, utan det handlar om alla frågor. Det finns så mycket som vi inte vet, men det sitter någon eller några på den kunskapen. Mm. Men jag tänker, de sista, har det förändrats någonting de sista 10-15 åren? Ibland så tycker jag ofta att man hör i diskussionen och debatten att det är liksom någonting har hänt, att internet har blivit så mycket mer tillgängligt de sista 10-15 åren. Kan vi se någonting utav det vad det gäller även liksom utforskandet utav, eller liksom hur kön och sexualitet får betydelse, eller hur vi liksom förhåller oss till det på nätet? Alltså, tillgången ökar ju hela tiden, så är det. Och det är också så att det inte bara är privilegierade grupper som har tillgång, som man kunde säga att det var kanske för, även för 10 år sedan. Idag ser det inte riktigt ut så. Så att det har ju förändrat mycket. Och ett bidrag är ju att det är fler som kan både ställa frågor men också berätta. Men samtidigt så är ju det här att fler är på nätet har ju också inneburit att fler oroar sig. Så uppfattar jag det väldigt tydligt. Just det. Vilka tänker du på då som oroar sig? Vilka är det? Ja, i första hand så handlar det ju om vuxna som oroar sig. Och sen kan det finnas specifika grupper inom bland dem. Då. Men att det är rätt så många internetanvändare idag som är vuxna och relativt nya på nätet. Och då pratar jag inte om liksom, äldre som aldrig har kommit i kontakt med det, utan sådana som jag själv trodde skulle vara ändå, i och med att de är relativt unga, skulle kunna lite grann. Men det finns rätt så många som ändå inte har vuxit upp med internet. Man brukar ju säga, prata om generationer på det sättet, men inom generationer så finns det ju också olika sätt att växa upp. Och där märker jag en stor skillnad i de frågor som jag får. Att de är lite, de tyder på att det är relativt nya användare. Just det. Vad kan det vara? På vilket sätt märker du det? Alltså, vad är det för frågor man ställer då när man är relativt ny användare? Så? Ja, men det kan handla om att man inte känner till sådana saker som att det är många som hittar en avgörande informationskanal. Och att det finns de som faktiskt har, skulle man kunna säga, fått ett liv tack vare internet. Att ha fått vänner, att ha förstått sig själv och så vidare. Den typen av kunskap, var lärs den ut? Mm. Alltså det är inte så att det finns någonstans där vi lär oss det. Definitivt inte i skolan. Media rapporterar inte om det. Så att det handlar om att ha varit mycket på nätet på olika sätt. Hängt på forum, använt Wikipedia, börjat förstå hur det fungerar. En sorts vana. Just det. Och saknar man den, då är det ju väldigt svårt att ta till sig. För att skillnaden mot den analoga världen är så pass stor. Just det. Men för samtidigt, från RFSUs perspektiv då, vi har ju också ofta om den här oron för vad unga gör på nätet. Man är orolig för unga som sexchattar, och man är orolig för bilderna som de kan tänkas skicka på varandra, och man är orolig för hur de träffas och hur de umgås och vilka relationer man skapar och sådär. Och ibland, ofta så slår det mig att den oron är liksom väldigt heteronormativ. Den går tillbaka på väldigt cis-heteronormativa föreställningar. Man oroar sig för unga tjejer som ska vara utsatta av unga killar. Och det ska vara, handlar det om relationer och sexualitet, så är det nästan alltid unga killar som ska utsätta unga tjejer. Ja, det är den liksom, så här, föreställningarna som kommer upp när man pratar om den här oron. Känner du igen det? Ja, det gör jag definitivt. Och det där är någonting som jag funderar mycket på och försöker hitta tankemodeller för att förklara hur
hur det har blivit så här konstigt. Att vi har det här fantastiska verktyget som har såklart en massa baksidor också. Men att efter, ja, vad ska vi säga, 30 års massanvändning i det här landet så är vi fortfarande där vi är idag med debatten och oron. Och ja, men dels en av de förklaringar som jag tänker mig spelar roll, det är ju det här med att det finns rätt så många nya användare som ändå inte tycker att de är nya användare, för internet är ju inte nytt. Men sen finns det ett problem med att om vi inte tänker efter så utgår vi i princip alltid från oss själva. Det är säkert någon så här psykologisk liksom, mekanism som vi måste då aktivt arbeta emot om vi vill försöka förstå världen. Och jag tycker jag kan utläsa det i många av de här debatterna att folk kan säga så här, ja men man vet ju själv hur det är. Och då blir jag så här, nej, då går mina varningsklockor igång. Vet man det? Och alla är ju inte överens om allting. Utan då kanske man behöver lyssna lite noggrannare för att höra hur andra tänker. Och det är klart, om jag bara utgår från mig själv så kan det ju verka onödigt att hänga på i forum och ha alla sina vänner där. Därför att jag har ju vänner, fysiska vänner. Mm. Alltså det blir den typen av process som jag tror är vanlig. Nu är det lite intressant att internet i sig motarbetar ju sådana processer, eller kan motarbeta, eftersom det är på internet som man kan träffa folk som kan saker som man själv inte kan, eller som lever på ett sätt som man inte visste fanns och så vidare. Så att, förhoppningsvis så går det ju åt det andra hållet framöver. Ja, ibland så tycker jag att det kan kännas som att det liksom finns nästan som två versioner utav internet. Ett, internet där liksom nästan allt är möjligt. Så. Och det är fantasin som sätter gränser och där kanske många unga rör sig. Och sen så finns det andra internetet och det dras genom en tolkningsram som är så oerhört snäv och liksom baserad på någon slags annan värld. Och de här två kan nästan inte, ja, det är som två olika rum som vi nästan liksom inte, vi rör oss inte i samma rum överhuvudtaget. Men jag tänker, för samtidigt så är det ju så att alla arenor medför ju liksom risker eller liksom, ja, och kanske speciella risker för de som redan är extra utsatta. Och det vet vi att hbtqi-ungdomar är. Och de blir ju även utsatta även på nätet, unga som lever utanför heteronormen. Och då tänker jag på sexuella trakasserier och sexuellt utnyttjande, men också hat och hot eller risken för att bli outad om man berättar någonting om sig själv i miljöer där man tror att det är tryggt eller liksom att man tror att det är en stängd miljö. Så. Vad har du att säga om liksom unga hbtqi-ungdom, alltså hbtqi-personers utsatthet på nätet just? Nej, men så du har ju helt rätt i det, att det har man, såg man faktiskt väldigt tidigt, att det var unga människor som befann sig i en redan utsatt position på väldigt många olika sätt, alltså som riskerade att råka illa ut mest. Och det kan ju ha, dels handlar det om en typ av sårbarhet inför att vara annorlunda än de flesta tror att man ska vara. Så bara det i sig är ju en sårbarhet. Men sen har vi också de här maktstrukturerna där då cis-personer står högre än hbtqi-personer och det innebär en sårbarhet. Men sen är det också det här med att så mycket är tabubelagt, kanske för starkt ord, kanske inte alla skulle gå med på, men det är i alla fall jävligt svårt att prata om det, många av de här frågorna. Och då
det bäddar ju inte för en trygghet hos den som växer upp med den typen av frågor som de känner direkt att det här har ju ingen annan pratat om eller det här känner jag inte igen någonstans ifrån. Och det vet vi, generellt så är det en riskfaktor för unga på nätet att inte ha någon vuxen att prata med. Så att det blir ju, alltså unga hbtqi-personer befinner sig i en skärningspunkt av maktrelationer som kan, där det är stor risk att utsättas för fara. Just det. Och vad finns det för stöd då, om man tänker specifikt för unga som lever utanför cis-heteronormer? Alltså, om ni undrar var jag sitter, om ni försöker lista ut, jag vet inte om ni håller på med sånt, men så sitter jag i ett rum som håller på att byggas om, för att jag inte är hemma just nu, så jag har fått rigga en tillfällig studio. Jag ska lägga ut bilder på hur det ser ut sen. Nu rörde sig min webbkamera. Silvertejpen hörde inte riktigt. Alltså det finns ju så enormt mycket stöd. Sen beror det på vem man är och vilka problem man har. Eller kanske vad man vill dela med sig av. För det en sak som kännetecknar mötesplatser på nätet, det är en sorts altruism. En så här osjälviskhet och vilja att dela med sig. Nu är det inte riktigt det som media rapporterar om. Kanske aldrig att de gör det. Men så här, att berätta om hur man mår även när man mår dåligt. Att peppa, tipsa och så vidare. Eller dela med sig av sin unika kunskap. Är ju också väldigt vanligt utan att få någonting för det. Det är inte en handel med liksom kunskap på nätet. Utan det är väldigt mycket som är gratis och osjälviskt. Så bara det är ju... Men det där är ju super... Det där, förlåt att jag avbryter, men det där är så spännande. För jag tänker att jag som är som ändå har levt haft en ungdom utan internet kan ju ibland slås av hur att jag kan tycka att folk blir så väldigt självutlämnande på nätet på ett sätt som inte är bekvämt för mig, speciellt inte för mig som är tränad som sexualupplysare där vi aldrig utgår ifrån oss själva utan alltid utgår ifrån kunskap och fakta och sådär. Och på samma sätt vet jag att andra kan reagera över bilder som unga skickar och att det liksom finns en annan det ändå finns en generationsskillnad i hur vi ser på vad som är privat och vad som kan delas i de här semi-privata och semi-offentliga rummen. Håller du med om det? Eller är... Det håller jag verkligen med om. Att det sker förskjutningar från generation till generation. Och det har det ju alltid gjort. Alltså om jag tänker på vad jag kunde säga högt och vad min mormor kunde säga högt. Så var ju det en skillnad där. Och sen så har vi då två generationer till så är det ju en helt annan sak. Så det där sker ju en kontinuerlig utveckling åt det positiva hållet förstås. Eftersom det här är ju det här är ju inte någonting, det är inte en naturkraft som kommer över oss eller kommersiella krafter som drabbar oss eller någonting sånt, utan det här handlar ju om, egentligen skulle jag säga att det handlar om ett systematiskt arbete mot sjuka maktrelationer som har skett åtminstone sen efter andra världskriget när man insåg att det här var ju inte så himla bra att ha en massa människor som lyder blind, men från början var det ganska svårt att övertyga folk om att det är bra att lyssna på varandra och att lyssna på sig själv, lyssna inåt. Men idag har vi barn som är 4 år och som säger stopp min kropp, även om man liksom bara vill flytta på dem till ett annat rum. Så hela den
Alltså det är helt fantastiskt. Alltså jag ryser när jag säger det, för att jag tycker det är så himla, himla fint. Mm. Att vi har kommit dit, att vi faktiskt accepterar att det är svinjobbigt när barn måste få säga ifrån. Mm. Men vi förstår att det är viktigt. Ja, så men, jag tror att det spelar roll. Men lite grann på samma tema, för att jag tänker mycket av det. Man ser till exempel, en av de sakerna som internet är väldigt bra för är ju att hitta grupper där man kan söka stöd för om man är väldigt ensam, eller söka stöd ifall man väntar på en diagnos, eller om man vill ha information om någonting som relaterar till ens kropp och, eller sexualitet eller upplevelser och sådär. Men att de ofta är unga som hjälper unga. Mm. Att det är ganska stor frånvaro utav vuxna i de utrymmena. Håller du med om det? Ja, om det inte är sådana som går in för det, alltså systematiskt att finnas till hands, för det finns ju också typ nätvandrare och så som bara liksom annonserar sin närvaro, att om ni vill något så finns jag här. Mm. Det finns ju definitivt, och det finns på väldigt många olika skilda platser och inom olika ämnen. Men annars är det ju delvis en uppdelning, men inte riktigt så himla strikt kanske det ändå inte är med generationer som vi blir uppfostrade att tänka. Alltså man hittar på sådana här namn på generationerna och så pekar man ut den generationen som si och den som så. Men det är ju bara på ett så här, ur ett makroperspektiv. Jag som en del av en generation är ju helt ointresserad av vad den kallas eller hur den kännetecknas. Så det är klart att vi kan vara olika, och att det finns också många äldre som är precis lika nätvana, eftersom vi har faktiskt haft internet som sagt i 30 års tid, så är det många som har hunnit. Jag är själv faktiskt boomer, rent definitionsmässigt. Jag är född 1960. Just det. Men jag tycker inte att, alltså att det skulle vara jobbigt om jag var boomer, men jag tycker nog faktiskt inte att jag är det i många sammanhang. Sen kan jag vara det i andra sammanhang, men just när det gäller nätet så finns det många i min ålder och äldre som är vana. Men som du säger, de här frågorna, så är ju många unga ensamma med dem oavsett var de befinner sig. Mm. Om man pratar om stöd på nätet, vilka grupper försvinner? Vilka grupper saknas och glöms bort när vi pratar om stöd på nätet? Ja, alltså, marginaliserade grupper, det är ju normbärarna som får ta mest utrymme, som får minst hat och som kanske stannar kvar. Det är ju en tänkbar konsekvens av allt näthat, att det har blivit mer och mer förekommande, att andra röster tystas. Men sen så tänker jag också att vi vet ju inte. Mm. För att det var ju för några år sedan så visste jag till exempel inte att det finns familjer där alla har en NPF-diagnos, både vuxna och barn, och som lever på ett helt annat sätt än vad jag gör. Mm. Det råkar jag få veta, ja, via sociala medier en gång med. Ja, alltså sådana saker. Jag letade ju inte efter det, för jag visste inte vad jag skulle leta efter. Mm. I det här fallet var det en familj där man inte pratade med varandra. Mm. Vilket för mig låter som, men så kan man väl inte göra. Och så fick jag ju då lära mig, ja men det kan man visst göra. Mm. Och vissa människor måste göra det. Så att vi vet ju inte. Mm. Och det är därför vi måste ha tillgång. Alla måste ha tillgång, och vi måste vara så mycket öppnare än vad vi är idag för att alla frågor ska komma upp till ytan. Mm.
Tack. Jag tänkte lite grann byta spår och prata lite grann om debatten om nätet och unga på nätet. För de senaste åren så har det ju varit flera frågor som har dykt upp i samhällsdebatten som liksom handlar om vad unga gör och vad de exponeras för på nätet, men också om liksom också om vissa utspel som börjar på nätet, på sociala medier till exempel, och sen blir mer som en omfattande samhällsdebatt. Så jag tänker till exempel om transrättigheter, har ju varit en sån som har kommit och gått lite grann det sista året. Och gemensamt för flera av de här debatterna som har handlat just om, liksom mötts i det här som är unga, sexualitet och kropp och relationer och nätet, har varit att diskussionerna får ganska höga tonlägen. Att det blir ganska mycket känsloargument och ibland kanske ett selektivt förhållningssätt till forskning och evidens. Sådär. Mm. Som forskare då, som någon som faktiskt jobbar med kunskap och evidens, hur upplever du möjligheterna till liksom kunskapsbaserade samtal och diskussioner om det här? Ja, det är jättesvårt. Mm. Utan tvekan är det jättesvårt idag. Vi har ju aldrig exponerats för så mycket forskningsresultat som idag. Och det tycker jag såklart är toppen. Men det är så pass mycket att vi inte kan hinna processa det, utan vi måste lita till våra fördomar eller vad någon annan säger. Och det finns ju de som helt enkelt missbrukar det här förtroendet och säger saker som de inte har koll på. Det finns ett uttryck som jag gillar från sociologin, moraliska entreprenörer, som då handlar om grupper, individer, organisationer kan det vara, som identifierar att här finns det någonting som att moralisera omkring och där vi kan skaffa oss mer finansiering eller rent av dra igång en kampanj och göra oss relevanta eller tjäna pengar på det här. Och tillhör man den gruppen så är det ju väldigt tacksamt att använda forskningsresultat just som du säger, selektivt. Mm. Och ja, det är ju ganska allvarligt faktiskt, om man tänker efter, att det minskar ju förtroendet för forskning i sig. Ja, men upplever du att det har förändrats de sista åren och på vilket sätt i sådana fall? Ja, men det har det ju utan tvekan, och det är lite svårt att veta vad det beror på. Vi har ju dels reaktionära strömningarna, populistiska strömningarna som faktiskt finns i hela det räcker inte med västvärlden, de finns över hela världen. Så det har ju blivit lättare att prata om saker, alltså låtsas att det är relevant när man pratar, säger rasistiska saker eller transfobiska saker eller andra saker som tidigare fanns ett stigma omkring att uttrycka sig på det sättet. Men sen finns det också en del som menar att vi är på väg in i en annan typ av samhälle. Det finns en journalist som har myntat uttrycket post-truth-samhället. Alltså att det är ett samhälle där sanningen egentligen inte är så himla viktig och där mina åsikter är lika viktiga som dina fakta. Det finns liksom ingen värdeskillnad i åsikter och fakta. Och det är deprimerande om det är så. Så det måste vi ju slåss emot. Ja, verkligen. Men jag skulle vilja prata mer om vad det finns strategier för att motverka det. Men innan så tänkte jag bara så här, har du någon, om man liksom ändå då tänker att man, som jag vet att du gör och som vi på RFSU också försöker göra, att vi alltid försöker utgå ifrån relevant kunskap och forskning och evidens där. Men vad tycker du är liksom forskningens svagheter när den används i debatten eller i det offentliga samtalet? Men det finns nog flera, men jag tror
En sak som skulle vara ganska lätt att rätta till är att fler forskare borde prata om sin forskning mer. Alltså det är ganska svårt att prata om sin forskning, särskilt i början. Därför att man vill inte gärna svara ja, så är det. Utan man vill säga jo, så kan det vara, men det är också så här att. Och så vill man ha 20 minuter på sig. Men det får man inte i media. Och då måste man träna upp sig och prata kort och begripligt om de här sakerna. Så det skulle ju vara ett jätteenkelt sätt att åtgärda de här grejerna. Jag tänker på att det är många forskare som har deras resultat har missbrukats i debatten väldigt grovt. Men det händer ju liksom ingenting. Om någon skulle missbruka mina resultat så där, och jag fick reda på det i alla fall, så skulle jag ju verkligen så här säga ifrån. Men det görs ju inte alltid. Så det är ju ett problem som skulle vara ganska lätt att åtgärda egentligen. Just det, så ett större ansvarstagande från forskaren även efter det att forskningen är publicerad. Så. Ja, men också så här, redaktör, alltså förlag som ger ut böcker utan att de är faktagranskade. Det är jättekonstigt. Alltså, det är inte så här skumma förlag som bara som gör så, utan det är etablerade förlag som ger ut böcker som är i princip trams. Tiden går här. Vad tycker du när vi får de här ganska förenklade och lite känslomässiga samtalen? Vad är det vi tappar? Vilka är liksom, vad är det vi pratar för lite om som borde liksom få ta mer plats? Ja, men egentligen så handlar det om marginaliserade grupper och individer och generellt unga människor. Barn och unga får ju inte ha en röst i det här samtalet. Om de inte används som slagträn eller som så här barnvittnen. De här barnen säger själva så här. Eller den här transpersonen säger själv så här. Den här flyktingen säger själv så här. Men i övrigt så får ju inte samma grupper talutrymme. Utan det är ju vi som befinner oss på i den liksom övre positionen som tar allt talutrymme. Just det. Ja, och kanske en tydligare också vem det är man talar för, tänker jag. Det finns ju ganska många som kan göra sig till talespersoner för ganska stora grupper där man inte riktigt alltid vet hur de har fått det mandatet. Så. Precis. Ja. Du, jag tänker vi ska rulla vidare, för jag kan ju ändå inte låta bli att prata om det här med innehållsfilter, till exempel för att filtrera bort saker från nätet, till exempel porr. För det vet jag är en fråga som ligger dig varmt om hjärtat, eller som du har varit ute och pratat om, och det är också något som RFSU har varit ute och pratat om eller tagit ställning emot. Och jag skulle vilja fråga dig så här, bara kort, vad är egentligen problemet med innehållsfilter? Varför tycker du att det är en dålig idé? Men om vi ska ta det här korta svaret som jag förordar då, så är problemet att de inte fungerar. Just det. Egentligen är det inte svårare än så. Och då kan vi inte lägga gemensamma pengar på någonting som faktiskt inte fungerar. Sen finns det också forskning som visar att de i en skolmiljö riskerar att vara kontraproduktiva. Så att de ger sämre skydd än att inte ha någonting alls. Och då är det ju vansinne att lägga skolans resurser på någonting sånt. Just det. Men för det jag kan sakna i den där diskussionen är ofta att vi pratar om filtrerna som om de vore något, alltså som de bara vore en teknisk lösning. Men det är ju fortfarande någon som måste bestämma vad det är som ska filtreras in och vad det är som ska filtreras bort. Och jag tänker att vi har ju också sett
en utveckling i andra länder där vi ser att det som filtreras bort ofta är sådant som är relevant för personer som lever utanför cis-heteronormativa liksom, kontexter. Att det kan vara allt ifrån informationssajter för unga eller tillgång till tjej- och transjourer eller bilder på kön och så vidare och så vidare. Vad tänker du kring det och varför pratar vi inte mer om den delen? Ja, nej men precis. Och det hänger säkert ihop med att det är personer med makt, cis-personer med makt som får prata om det här. Så är det precis som du säger. Det finns studier som har visat det om och om igen. Både från början när man började prata om sånt här men också nyare studier att just HBTQI-material, alltså sånt som skulle kunna vara intressant för ungdomar väldigt ofta fastnar i de här filterna. Och det hänger ju säkert ihop med att många av orden och bilderna är just sexuellt laddade och då är det är lätt att filtrera bort det. Det är svårare med de här grå zonerna och det är där problemen uppstår. Mm. Så det är ju ganska ett allvarligt ingrepp i elevers rättigheter att få veta, ta reda på saker. Och då brukar de här som tillverkarna då, som vill sälja de här brukar säga att ja, men det där ordnar vi. Det är ju bara att säga till IT-avdelningen så ställer de in det. Men tänk er själva att man då en 13-åring som har funderingar går och ringer på IT och säger hallå, jag skulle vilja att ni öppnar alla sajter som handlar om ja, vad det nu kan handla om. Det är inte många som gör det. Och om det är någon som är så modig att de gör det så har de förmodligen andra kanaler ändå och annat stöd och en trygghet. Det är de som inte vågar fråga som vi måste tänka på. Mm. Ja, verkligen. Och vi vet ju också utav erfarenhet och historien att filter och censurregler, oavsett hur de är formulerade, nästan alltid har kommit att användas för att censurera bort just HBTQI-material. Så jag tänker att vi ska vara extra. Vi måste ju ha med oss den erfarenheten in när vi har de här diskussionerna igen, när de kommer tillbaka. Så. Du, Elsa, tiden går, men vi har fått in en tittarfråga. Så jag tänkte att vi kanske kan hjälpas åt med. Vad tror du om det? Sex som självskadebeteende är ett intressant men också ganska otydligt begrepp. Vad tänker du om sex som självskadebeteende som begrepp och som fenomen i förhållande till unga i en digital värld? Och då tänker jag att jag bara lägger till där som någon slags definition att sex som självskadebeteende kan väl tänkas vara definieras som praktiken man gör mot sig själv eller låter andra göra med den som man gör i ett syfte som ångestlindring eller för att orsaka smärta, för att lindra annan smärta, så har det blivit definierat tidigare. Är ett lite omdebatterat begrepp och ofta förknippat väldigt normativt med unga tjejer så i samhällsdiskussion och debatt. Så. Vad tänker du kring det begreppet och som fenomen i förhållande till unga i en digital värld? Alltså jag vågar ju verkligen inte uttala mig om själva begreppet i sig och de sexologiska och psykologiska aspekterna av det. Men jag vet ju från andra områden, ett område som är ganska väl beforskat, det är ju proana, promia webbplatser, alltså mötesplatser för de som har olika typer av ätstörningar men som inte själva definierar sig som sjuka. Och där har man ju, det var ju väldigt tidigt, inte så fort någon vuxen tror jag upptäckte det här, så blev det en väldig oro. Man försökte stänga ner istället för att titta på varför hamnar de här ungdomarna här och vad pratar de om? Och
det har visat sig i studier att det har varit en stöttande miljö i en svår situation. Och att många som inte har något som helst stöd utanför nätet har kunnat få det där. Och det är så vi måste närma oss sådana mötesplatser. Det finns liksom inte så många människor som är helt vansinniga att de kan bilda en grupp omkring ett ämne. Vi kan inte utgå ifrån sådana saker, utan vi måste utgå från att det är relevant för dem som är där på något sätt relevant. Och sen ta reda på hur de här personerna mår. Men också individuellt. Det är ju inte en grupp. De som har sex som självskadade beteende är inte en homogen grupp. Så vi måste bli mycket bättre på det här individuella. Ja, verkligen. Och synliggöra alla kön i den diskussionen, tänker jag. Jag tänker att det är väldigt många som försvinner i de diskussionerna. Och så tycker jag att ofta när det handlar just när det är den här kombinationen, det är som en helig treenighet nästan, unga, sex och internet, så tenderar vi ju liksom fokusera på sex och internet. Och jag tänker ibland att vi kanske skulle prata mer om de unga. Och att oavsett om det är så att jag har, alltså om jag gör någonting för ångest, om jag gör det för ångestlindring, men ska vi prata om ångesten då kanske? Vad är det jag har ångest över? Vad är det övrigt i mitt liv som inte funkar bra? Så istället för att vi kanske lägger fokus på arenan där jag hittar min ångestlindring. Så. Ja, men det är ju så typiskt, och så gör vi ju hela tiden, framförallt mot unga. Att vi sätter plåster på symptomen och låtsas som att ingenting har hänt. Att det är det. Och liksom att jaga servrar som tillhandahåller mötesplatser för så viktiga frågor är ju verkligen bortkastad energi som också skadar. Ja, verkligen. Du, Elsa, nu har vi inte så mycket tid kvar. Men jag tänker så här, vi har ju pratat ganska mycket nu som liksom som vuxna, och vi har pratat om vuxenoro. Vi har ofta pratat till vuxna, men om du fick vända dig direkt till unga HBTQ-personer som kanske lyssnar på det här samtalet nu eller senare, vad skulle du vilja säga till dem? Vad har du för medskick där? Jag tycker det är svårt. Jag känner mig förmäten om jag ska säga någonting till unga. För att om jag tänker efter så har jag lärt mig mer av att lyssna på och umgås med unga människor än jag har lärt dem. Det är jag helt övertygad om. Så det är snarare det. Alltså prata med någon som du kanske inte tror vill lyssna. För det finns många som faktiskt respekterar och vill lyssna på ungdomar. Sen är det på ytan så ser det ut som att alla misstror dagens ungdom som vanligt och så vidare. Men det är inte alla. Det är de högljudda som tycker så. Och vi är väldigt många som istället tänker på goda grunder att vi har aldrig haft en smartare, mer genomtänkt, mer empatisk generation än vi har nu. Och tack så jättemycket för de avslutande orden, Elsa. Det tyckte jag var fantastiskt och jag håller med om allt. Och jag skulle också bara vilja lägga till att oavsett hur gammal eller ung du är så finns det på RFSUs hemsida en chatt som vi har öppet på måndagar mellan 19 och 20 och torsdagar mellan 14 och 15. Och dit kan du vända dig anonymt med alla frågor och funderingar du har som rör kropp, sexualitet, relationer och allting utöver det. Hör av dig till oss, för vi vill jättegärna prata. Elsa, happy pride och tack för det här samtalet. Jag hoppas att vi hörs snart igen. Ja, det hoppas jag också. Tack. Tack. Hej, hej. Hej.